got plans for some same order to be used for the walls. Hey, it will be easier to now nail the wall. Yeah, yeah. Let's take. We do the floor and then we do it from our side. This. I need some of it for the mic or the break. Okay, okay, everything will up. Så de små her ude til for sig, og så de andre brevi. Jeg tænkte, det er de her fanererne, som du har der, liksom, at de også kunne være her. Altså de her store, som vi gjorde. Det skal være fandme ske noget her nu. Ja, det er nogen, der gør det, som bare den tager, liksom. Vänta, men det var bara 150 var längst de hade, så du får borra lite med en större borr så den kommer lite in i stocken. Okej. Okay. Och nu glömde jag en bricka. Nå, förlåt. Det är samma. Och sen de här. Jag har sett en där, ett för ett. Men det har vi lyft alla fyra. Then I need some insulation. Little bit for filling there. Need some. Katsaa sinne alas. Joo. Jos just tää naula. Täällä on molemmat. Anna antaa. Niitä vasaroita kaksi. Niitä ois kyllä kaksi. Kiitos.
Var det nu så, Pia, den här trappan, stentrappan, är det så att den kommer så här? Ja, alltså den är ju den att den, till den här är det också. Bra. Bra sten. Ja. Det där, idén är ju den att man kommer in i köksträdgården direkt från köket. Ja, det är det ungefär. Ja. Någonstans. Ja, alltså det är nog, det kommer nog här. Här kommer man ut och så är den här trappan längs åt det här hållet. Mm. Egentligen, jag är inte riktigt säker på varför den är på det sättet, men kanske det är. Det var någon orsak varför den var på det. Men det skulle, man gör det ju förstås in i terrängen också. Ja. Fast nu kommer jag vara förhörs på terrängen. Ja, det är det. Men det för, jag menar bara att ska vi få honom sen att lägga några stenar. Thank you.